Jag måste ställa några frågor. Du kommer från Stockholms transport- och fordonstekniska gymnasium. Okej, okay, ja. Vem är du? Jag bara, Yvonne. Ja, Fredrik Johansson heter jag. Jag är direktör på den här showen. Ur bild, barn, okej? Varför? Fredrik Johansson heter jag. Och försöker vara direktör på den här showen. Vem ser det var det? Med motorcyklar? Det var vi allihopa egentligen sattes ner i bandet. Vi sattes ner och bara kom, ville göra något coolt på MC-mässan. Och något nytt så här. Så vi bara försöker spela lite gitarr och spela apa typ. Så försöker göra så roligt vi kan. Cool. Hur tyckte du att det gick? Vi tyckte att det gick bra. Han ju bara med några genrep igår så här. Och var svajigt, var här tidigt i morse och försökte liksom så här få ihop. För det är många att synka. Men vi är skitnöjda, det är skitroligt. Så det blir bara ännu mer roligt om det blir mer folk också. Bra. Men ni ska köra hela helgen eller? Ja, det är oändligt många gånger ska vi köra den här okay. grejen. Tre gånger varje dag förutom på alltså torsdag, fredag, söndag tre gånger. Lördag kör vi fem gånger. Okay. Och jag låter så här efter första. så det blir... det kommer att bli kul. Vi ordnar i svatten och lite... Och sen, precis. Ja. Men får ni väl lycka till? Ja, vi laddar på. Dricker apelsinjuice och käkar mix. Precis. Ja. Bra, tack. Bra.